kan alltså avgöra matcher helt och hållet själv. Men ibland är han inte alls på humör. Nej, det har han blivit lite känd för att ha dagar ledigt så att säga. Ställer ut skridskorna och då händer ingenting. Botensson, tysken för Pittsburgh. Här är ryssen Kovaljev. Med sig landsmannen 95-an Morozov. Han åker på en rejäl tackling istället av Matthew Schneider. Så är Gretzky inne på nytt. Kevin Hatcher. Robert Lang. Men framför kassen där fanns Kovaljev. Gretzky når inte pucken. Lang med lång klubba istället. Nu Gretzky då. Och det ser man så oerhört försiktigt att vara mot Gretzky i den där närkampen. Det är inga tacklingar mot honom inte. Nej, inte sån här kväll. Hela kvällen är mer eller mindre tillägnad honom. Så då får man hålla lite försiktigt så han kan få spela hela matchen. Det har väl varit lite så under hans karriär också att de har varit extra försiktiga med Gretzky. Eller är det bara en myt? Det är verkligen en myt. För som sagt, när jag spelade i Calgary så mötte vi honom väldigt många gånger. Framförallt i slutspel. Och varenda taktik i någon gång så var det att hur ska vi stoppa honom, hur ska vi ta honom. Ska vi ha två man på honom, smälla på honom hårt varenda gång. Och vi försökte med alla medel men han gick inte att stoppa. Hur är han att spela mot? Ja, han är... ja, vad ska jag säga, han kan ju det mesta. Va? Och han får ju med sig lagkompisarna på ett fantastiskt sätt. Och han är en bra målgörare men framförallt en bra passningsläggare. Och det är väldigt, väldigt svårt att bevaka de här fyra som han spelar med hela tiden. Men han når fram till dem. Vi såg Gretzkys två söner, Trevor och Ty, som har plats precis vid ringside. Sjuk igenom Robert Brown och Matthew Barnaby för Pittsburgh. Matthew Schneider vid pucken nu. Jan Moren som normalt sett är forward, men Pittsburgh har en hel del skador på backsidan och han får agera back här, Matthew Barnaby. Savard. Knubel, här är Adam Graves. Knubel Graves försöker få fram pucken framför kassen, får inte det, ställer till Mark Savard. Skott av Schneider. Text av Brad Varenka som offrar sig framför Tom Barrasso. Gretzky ut på isen för ännu ett byte. I sin absolut sista match Gretzky som innehar 61 NHL-rekord. Ja, det är otroligt. Men det är klart, nu har man ju rekord för allt. Va? Det ska man ju erkänna. Men det kommer ju, många av de här rekorden som han har satt, det kommer ju aldrig att slås. Nej, det kommer inte göra med tanke på att, som sagt, målproduktionen har ju gått ner enormt. Gretzky som gjorde flest mål under säsongen 81-82. 82 matcher så nätade nummer 99, 92 gånger. Han hade ju en dröm, jag tror det var året efter han sa det, att han hade en dröm att få göra 100 mål alltså på en säsong. Nu nådde han inte upp till det. På så att säga utan slutspel och ett år tror jag han gjorde 100 mål med inräknat playoff då. Det var 83-84, 87 match, 87 mål i grundserien, 13 i playoff. Micke Sundström till Leach som har med sig Gretzky. Gretzky skjuter. Strax utanför, täcktes av Rob Brown precis i skottögonblicket. Gretzkys bästa möjlighet att göra sitt 895:e NHL-mål. Popovic mot McLean som är på tag på pucken. Kip Miller, Sundström. Tamer. McLean till Sundström. Tamer. Här då Gretzky i favoritposition. Sökte McLean med den passningen. Gretzky igen nu då. Har någon att spela? Spelade till Matthew Schneider. Just positionen bakom mål har ju varit
Gretzkis absoluta favoritposition precis som du sa. Och jag kan nästan garantera att 75-80% av sina assist har fått